Hej och välkomna till den här introduktionen av vad man kan göra med LittleBits. Och vad hade vi tänkt att hitta på idag? Jo, vi har en liten problem, eller jag har en liten problem. När jag går på toaletten på natten så är det väldigt mörkt. Jag vill inte sätta på, eller så försöker jag hitta knappen till lamporna, men jag hittar den inte i mörkret. Så kanske vi kan hjälpa mig med LittleBits. Ja visst, jag tror att det går att bygga något coolt med det. Det första som kommer att slå den är ju att man skulle kunna bygga en lampa. Mm. Och det är ju rätt lätt att göra med LittleBits. De finns ju med LittleBits. En sån här, en lätt lampa. Mm. Mm. Och den skulle man ju sätta ihop då kanske direkt med batteridelen. Ja, så tar vi en liten batteri som vi sätter på. Så har vi en lampa. Mm. Men då är ju lampan på hela tiden. Ja, och det är inte så bra. För den behövs inte hela Nej. Tiden. Egentligen så behövs den ju bara just när det är mörkt. Ja. Och då är det ju så turligt att det finns en LittleBit för att kolla om det är mörkt eller ej. Mm. Och det är den här. Ljussensorn, ja. Och den kan man ställa in på om man vill att den ska lägga märke till om det är mörkt eller ljust. Ja, det finns en liten knapp här som kan sätta på två sätt. Ja. Och i det här fallet så vill vi ju kolla om det är mörkt. Mm. Så sätter vi den på mörkt. Mm. Okej. Okay. Så då tar vi batteriet och ljussensor och sen lampan. Och så nu är lampan av. Men när det blir mörkt så går den på. Ja, strålande. Mm. Det är bättre. Mm. Men nu så kommer lampan vara på hela natten när det är mörkt. Mm. Och det behövs ju inte heller. Nej, man vill egentligen bara att den ska gå på när någonting rör sig i närheten av den. Till exempel när jag kommer in och ska tända lampan. Ja, hur gör vi då? Då behöver vi ju något som märker av när någonting rör på sig. Och det finns en LittleBit för det. En rörelsesensor. Det är den här. Vad gör den precis? Ja, den fungerar ungefär så att den skickar ut ett infrarött ljus som vi inte kan se. Som då studsar på olika ytor och då kan den märka av om någonting rör sig eller ej. Mm-hmm. Okej, okay. Så då har vi först batteriet, sen ljussensor och sen tar vi rörelsesensor och sen till slut lampan. Och nu då, när det blir mörkt och det är någon som rör förbi, går förbi, så går lampan på. Och det är rätt häftigt. Ja. Så när vi är färdigt med en sån här byggelse så kan man ta en sån platta för att sätta ihop allting. Trycka ner. Sådär. Så kan man göra med LittleBits.